Välkomna tillbaka till min channel. Idag gör jag ett nytt samarbete med Coco Panda. Och äntligen ska jag kolla vad som är i den här lådan. Paketet, kanske man säger. Lådan lät lite väl criminal. Ja, men i alla fall. Jag ska öppna och se vad som är här i. Det känns som att jag har inte riktigt koll vad som är där i. Så det blir som lite surprise unboxing haul. If you know what I mean. Fast jag vet fortfarande inte hur man säger haul, men ni fattar. Så måste jag ändå be om utresk en sista gång för mina naglar. I förra videon sa jag bara, han förlåt mina naglar. Men alltså jag har inte orkat fixa naglarna. Alltså jag har inte ens orkat ta bort naglarna. Men alltså snart måste jag, vad heter det, fixa en lång nagel igen. För jag pallar inte livet utan nagel. Så är det bara true. Okej, men i alla fall nu ska jag sluta babbla. Och nu så hugger vi in i paketet. Let's do this. Och kan jag börja med att säga att Coco Panda har ju nu en shoppingfestival på deras sida. Och ni vet ju, jag älskar festival och fest. Och det här är typ samma sak fast på internet. Och så de har alltså 20-70% rabatt på everything. Fast det är bara till den 9 augusti, så kom ihåg det. Så ni inte missar själva festivallivet på Coco Panda. Med det sagt, kör vi rakt in i lådan. Okej, det första jag ser är två paletter. Och de är från det här W7-märket. Och jag har faktiskt aldrig provat något från det. Men jag har sett det. Men ja, jag ska försöka bli lite bättre för det. Det är så många som säger, bara, kan inte prova lite budgetmärken? Men jag har ju varit lite rädd för budgetmärken. Men sist jag gjorde en video med Coco Panda så hade jag ju märken, eller smink från Bronx. Och då var jag alltså så jävla glatt överraskad. Så jag hade jättemycket grejer jag använt hela tiden. Typ så här, ögonbrynsprodukterna är det bästa jag vet. Så jag tänkte bara, jag måste ge budgetgrejerna lite mer, ja men en chans helt enkelt, att få vara med i mitt liv. Och det här hette då The Chic Trio. Bronzer, blusher och highlighter står det. Oj! Den var då inbrottssäker, men det är ju jättebra just, aha. Jag tänkte nyss blev våran cykel snodd och de kan ju även ta då en palett, man vet aldrig. Så lämna den inte ute olåst en lördag kväll, alltså era paletter, för att det kan gå åt helvete. Så, det var en tejpbit som var problemet. Då ska vi se. Oh! En skyddschiffong. Och sen ser den ut så här. Highlighter, rouge och bronzer. Och jag kände någon dag här, bara, jag har inte så många bronzers. Highlighters har jag dessvärre mer av, men den här var otroligt. Alltså den var typ matt, så jag undrar om man ska ha den under ögonen kanske. Och inte vanlig, nu vet, highlighter shine. Rouge såg ut att vara alltså den enda färgen jag gillar på rouge. Typ som lite peach. Peach-aktig. Ja, men den här ska bli spännande att testa. Jävligt praktiskt att ha med sig när man typ ska på en resa. Man bara, ja men här har vi allt samlat på ett och samma ställe. Och sen är det plåt, så den tål ju även mycket i resväskan. Det var den. Just det, sen var det en till. Och det är deras eyeshadows. 7 in the nude. Nej, vi är 7 in the new natural nudes. Och nej, en till plast. Fast det är ju i och för sig bra. Ooh. Den här skulle man säga, ja, men det är väl lite, alltså, kopia av Urban Decay. Fast det känns det som, ja, alltså naked. Urban Decay. Jävlar vad jag håller på att bli senil, känner jag ibland. Ja, men ni vet Naked-paletterna. Och ja, några skimriga, några matta. Och den här ser faktiskt sjukt fin ut. Alltså jag suger på swatcha, för jag fattar typ aldrig vart det är bäst att hela. Ja, men då kommer ju ut riktigt pigmented. Ja, gud ändå. Ser ni något? Nej, jag måste göra om. Gör om, gör rätt sen. Alltså jag har verkligen livet skimmer ögonskuggsberoende. Så ser ni den här nu. Jag har nu från Anastasia. Alltså en gammal palett, jag typ aldrig hade använt. Jag hittade den nu, jag bara, men gud, jag provar den. Nej men gud, den här såg ju riktigt nice ut. Så där försökte jag göra en lite bättre swatch. Jag swatchade några färger. Nu bryter ju handleden. Gud, otroligt vackra kulörer i alla fall. Och alla de här var skimriga. Men ja, ni får väl säga till typ, vill ni att jag ska göra en sminkning, eller vad vill ni? Tell me. Så, det var dem. Gud vad seta de var, eller hur? Guld och rosa.
livets golden ticket. Men vi kör vidare helt enkelt i lådan här. Okej, nästa grej känner jag att jag är så jävligt taggad på att äntligen få se vad fan det här är. För det är som en liten väska som luktar lite roligt. Och ja, den är från Hot Makeup och det står 100% happiness. Så om det är någon jävla lyckopiller eller? Nej, jag ska bara förlåt. Vi ska se vad det är. Från Hot Makeup och sen är det som en väska. Eller är det en clutch bara helt enkelt? Nej, men we'll see, shall we? Oh my freaking lord, oh my godness. Penslar i jävlar i sinne. Åh gud, det känns otroligt, Lena. Och det här var verkligen vad jag behövde. Men gud ändå, len som min jävla mamma. Ansiktsborstar på den ena sidan. Och ögonborstar, alltså så jävligt många ögonborstar. Men det här är ju helt jävla perfekt. Man kan även ha den som klatsch, tänker jag. När man ska ut på krogen, bara ha med varenda jävla pensel, vilken behöver du? Man står på tjejtoan och får jättemånga kompisar, bara, behöver någon låna en pensel? Eller kan man tjäna pengar, bara, 10 kronor för låna en pensel? Ja, nej men det här var ju helt perfekt. Annars typ om man ska resa, ja men, man kan ju ta med sig alla. Alltså, man stänger igen, och så stoppar man enkelt ner den i resväskan. Och jag har faktiskt aldrig provat någon från Hot Makeup heller, så ja, det här ska bli jävligt spännande. Sen hade jag en till grej därifrån faktiskt. Och det ska bli ännu spännande, för det står Hot Contour Box. Och ni, ja, you know me bitches, att jag älskar contour. För annars ser jag ut som en, som när jag var 12, typ. Okej, nu, är ni med, är ni med, är ni med? Jag är jävligt beredd. Oh my god. Är det cream? Det är både cream och powder, contour. Så de här, de är cream. Och de här lila och gröna, så jag har sagt det någon gång förr och jag säger det igen. Att jag vet inte riktigt vad man gör med dem. Men kanske typ, ja men grön, det kanske man ska ha på en typ finne. Okej, nu hittar jag helt på. Men jag kanske får googla det helt enkelt. Men sen har vi då brun, vad fan säger jag, menar puder. puder contour helt enkelt. En, ja men då kör man där under ögonen. En, och sen är det två, den här ska jag säga contour färg. En bronzer, och sen är det en glittrig bronzer. So sexy in the windy night on the summer beach. Och så följde med borste, hur jävla bra var det? Ja, den här ska bli jävligt kul att prova. Hugger in i boxen igen. Och då har vi, den här. Det är Balm Swing. Och den här har jag hört talas om. Swing Black Liquid Eyeliner. Och den här har jag hört talas om jävligt många gånger. Man älskar ju det Balm, alltså det går inte att göra annat. Och, men jag tyckte det är lite svårt, alltså jag har haft problem med att hitta bra highlight, nej. Bra eyeliners i mitt liv. Jag känner som att jag varit lurad och jag varit på fel ställe i samhället. Alltså när vi pratar om eyeliners. Men nu ska vi se, kan det här vara så att jag hittar hem med på den här? Jaha, okej. Okay. Det verkar då vara en i pennformat. Nej, det är en sån här som jag gillar. Ni vet, en sån här. Och den är verkligen lång, så man kan som bara... Det kanske är det de menar, va? Swing. Man kan dra det i ett endaste jävla stråk och sen kommer det att se för jävla bra ut. Så den här ska, ja jag har verkligen hört så mycket bra om den här. Så just därför är jag så jävla taggad på att prova den här. Finally, it's you and me. Swing. Swing it, mister. Swing it. Fast det var ju swing it, sa man då. Sjöng också ner på musiken. Alltså den var så jävla dålig. Swing it, mister. Swing it. Det är tidens egen sång. Den kan jag inte sjunga bra. Det är flikt och flätt och glatt humör. Lyssna nu, försök och gör. Sen har jag ett puder som är NYX Mineral. Set it, don't fret it. Och det vet inte jag riktigt vad det betyder, men sätt sminket och håll käften. Nej, men något sånt där, antar jag. Matte finishing powder. Och ja, det här har jag stora jävla förhoppningar på. Det här är i light medium. Ja, light medium. Så jag hoppas att det funkar bra på mig. För att jag har faktiskt just nu en puderpanik. Jag brukar alltid ha Luminous puder och det är slut i hela jävla stan. Jag har varit på varenda jävla ställe.
Sen försökte jag skriva på Twitter bara så vet om det finns Peter. För då tänkte jag bara, jag får fan till Peter för att köpa det. För jag kan inte sminka imorgon. Alltså seriöst, fatta paniken. Men då må jag ju prova det här och hoppas på det bästa. Ja men NYX brukar ju faktiskt göra sitt jobb. Så jag tror på den här helt enkelt. Och det står ju set it, don't fret it. Det kanske är som bara ana inte onåd. Utan tro på mig. Och det ska jag göra. Let's try it out. Sen har jag ett par fransar och de här har jag aldrig provat. Ardell 120 Demi. Och de här såg så jävligt fina ut. Jag älskar när jag som lite, några lite tjockare strån sådär. Det brukar se jävligt snyggt ut på ögat. Det blir som lite Dolly Parton. Nej, hon är inte så jävla fräsch. Jag tänkte mer doll docka. För ibland kan man vilja vara en docka. Så de var sjukt fina. Sen har vi en NYX BB Beauty Balm. Okej, det lät ju jävligt nice. För jag har varit ute på någon jakt på någon lite lättare grej som inte bara en fet jävla foundation nu på sommaren. Utan man kanske har någon lättare lite basaktig grej. Use as primer or use alone for a beautiful complexion. Men det lät ju verkligen interesting. Brightens smooth moisturize. Perfection in a tube. Okej, det här lät ju nästan för bra för att vara sant. Då kan man, okej, här på sidan är det bilden på Lucy. Och ser man då först Lucy utan den här BB och Lucy med BB. Och Lucy, ja men hon blev riktigt fin och vacker, snäll tjej. Det där är jättetrevlig. Nej, ska jag vara? Ja, jag känner inte Lucy om jag ska prata allvar. Vi kan ju se hur den ser ut. NYX BB. Brown bitches. Tror jag betyder, ska jag. Okej, ja, alltså, den är ju som färgad när man tar ut den så här. Sen kan man väl kanske bara ta sin beauty blender eller någonting och bara smeta ut. Okej, ta så här. Ja. Ja, men det var ju verkligen som en fin lyster i det hela. Okej. Alltså jag har en konstig sjukdom att jag måste lukta på allt. Och det luktar väl helt okej. Nu ser jag liksom, ja, alltså det är kanske jävligt svårt att se liksom på handen. Men min hand ser exakt ut som Lucy. Nej, ska jag bara, alltså vad fan. Sorry. Men det var som en vackrare hand än min andra. Ser ni skillnaden? Vackrare hand, ful hand. Nej, men jag tror verkligen på den här. Jag verkligen ville ha någon sån här BB cream och jag tror det här, this is the one. Sen har vi något jag älskar. Primer. Och det här är från Beauty UK. Och jag älskar att prova nya märken så det här ska bli helt jävla underbart. Design silky smooth reducing formula uses a base to blend your foundation and enhance its longevity. Det betyder alltså en chans till longevity har den längre. För att man ska kunna ha sin foundation längre. Och det är väl det som egentligen är det viktigaste med primers. Så nu har jag till grej från det här märket Beauty UK och det här är ett eyebrow kit. Oh my god, it sounds fucking amazing. Jag tänkte jag fick lite en annan dialekt efter jag tänkte på UK. It's fucking amazing. Nej, det där var inte bra. Fuck. Ja, det är den där kan säga fuck. Fuck, fucking amazing. It's so amazing. I can't in UK English. Då ska vi se. Som doktorn säger. Åh, det här. Okej, nu jävlar, nu har det gått för långt. Jag vet inte varför jag tvingar oss där. Men det är som en liten krämformula och det ska man ha den då under ögonbrynet för att liksom, ja men ni vet, göra lite vassare kanter. Sen är det här två skuggor. En brun och en svart. Och då kanske man kan blanda dem, tänker jag. Det var min första tanke. För jag hade, eftersom jag är blond så ser det nog lite konstigt ut om jag har svart brynen. Om man blandar dem här längst ut är lite lätt på handen. Alltså då kommer det gå på bra. Åh, det fanns även en ljusbrun. Hur fan kan jag missa det? Den här kommer jag, okej, jag kommer att köpa de där två. Att man är ljusare lite längre in här och så mörkare där ute, ni vet. Ni kan det där vid det här laget. Och sen, ja men goals. Det följde med en liten pincett. Åh gud, det här är perfekt när man ska till Maldiverna. En liten pincett som man bara, ja, nice, ta bort det. Så bara, fuck. Fuck it. Nej, förlåt. Och sen tar man då den här för att göra brynen. Så kan man ner igen och så bara, sådär mormor, där är din tur. Sen har vi de två sista grejerna. Det är två läppprodukter och först och främst en läpppenna från vårt älskade NYX. Och den ser ut så här.
Vad heter den inte? Den är waterproof. Okej, okay, perfekt nu på sommaren. Man vill vara snygg på Vitbörsbadet. Det är ett bad här i stan som man kan fara bada på. Inte för att jag är där. Man kan vara på vilken badplats som helst. Sand beige heter den här. Sandbeige. Åh gud, den här ser ut som den perfekta läppkolören jag alltid vill ha på min läpp, men som jag aldrig har fått. Perfekt, och så var den helt creamy. Och så ska man snurra, åh, för jag har så stora problem. Alltså egentligen jag ska vässa, det går alltid åt helvete. Nej, det blir konstigt, eller? Åh, jag gillar verkligen. Åh gud, alltså den här ser verkligen lite av goals. Okej, nu blir det nu lite tokigt eftersom. Oj. Ja, men alltså den här tror jag faktiskt kommer bli en favorit i mitt liv. Nu drog jag på lite grann här, men jag kan tänka mig att det kan ju vara lite bättre om man inte har på två läppennor innan. För det har varit min tredje läppenna under dagens gång. Really like this color. Sen har jag ett butter lipstick och det låter ju nästan också helt jävla underbart. Och det här är typ samma färg jag ska säga, eller vad heter det här då, man tror? Root beer? Nej. Va? Jo, root beer float. Ölflotte. Butter lipstick. Åh, det här såg verkligen bra ut. Oj, ursäkta. Ja. Hejdå. Hejdå. Luckar konstigt. Ja. Kände det själv. Hejdå. Åh, oh, det här kändes verkligen butter. Och färgen var också jävligt fantastisk. Det är tidens egen sång. Allesammans på en gång. Ja men gud, de här två var ju verkligen en winning combination. Freaking love them. Jag tror det där kommer bli en favoritkombination. Och det kändes verkligen mjukt och butter på läpparna. Gud vilken otrolig känsla. Det kändes verkligen fin i mig. Sådär, då var det allt som fanns i dagens godispåse. Så jag lägger länken här nere till allt så att ni inte missar den här festivalen. Och så lägger jag en länk till alla produkterna som jag har visat idag. Men jag hoppas det var kul att se en liten makeup haul. Det känns som en länge sedan jag gjorde det. Ja. Ja, men då var det allt för idag. Det var kul att ses igen. Vi ses snart i framtiden. Hej då!